Och då är det ett litet ord som har kommit till mig här ifrån Matteus, som vi väl kan utan till, tror jag, de flesta utav oss. Det är Jesus som säger så här i den 13:e versen där i Matteus 5. Ni är jordens salt, men om saltet förlorar sin sälta, hur ska man då få det salt igen? Det duger inte till annat än att kastas ut och trampas ner utav människorna. Ni är världens ljus. En stad som ligger på ett berg kan inte döljas. Och man tänder inte ett ljus och sätter det under skäppan, utan man sätter det på hållaren så att det lyser för alla i huset. På samma sätt ska också ert ljus lysa för människorna så att de ser era goda gärningar och prisar er far som är i himmelen. Halleluja. Tack Jesus för att du välsignar det här ordet, Jesus, och låter oss verkligen få uppleva dess verklighet i våra liv på ett konkret sätt. Låt det här ordet, Jesus, få sjunka ner och omsättas i praktisk handling i alla våra liv i Jesu namn. Amen. Halleluja. I Kolosserbrevet, det 4:e kapitlet och den 16:e versen, så står det att ett tal ska vara kryddat med salt. Och vi ska alltid vara beredd att ge skäl för vår tro. Men att vara jordens salt, det handlar ju inte bara om våra ord, eller som Jesus säger här, våra gärningar, utan det är någonting vi helt enkelt är. Vi är jordens salt. Och jag tror att det handlar om att vi på avgörande punkter också skiljer oss ifrån den här världens sätt att tänka och leva. Jag tror det handlar om att vi har en högre moral och en högre etik. Och i Bergspredikan så talar ju Jesus om vad det i själva verket handlar om, nämligen våra hjärtan. Det är i hjärtat som synden begås, både mord och äktenskapsbrott. Och så talar han där om hur vi inte ska samla oss skatter på jorden. Han talar om att vi ska älska till och med de som förföljer och hatar oss. Vi ska inte hysa agg, men vi ska förlåta. Vi ska vända den andra kinden till, och vi ska vara beredd och gå den extra milen. Och om någon vill ha vår jacka så ger vi honom skjortan också, och så vidare. Och då tänker man ju när man läser och hör det här, hur ska det gå till? Det känner vi allesammans vår stora brist, eller hur? Visst. Och då kommer vi till den slutsatsen att vi behöver den helige ande. I oss själva så klarar vi inte av att leva det här livet. Men nu har Bibeln lovat att ge oss den här hjälparen som gör att vi lever inte bara normala liv, utan vi lever i princip onormala, övernaturliga liv tillsammans med Jesus. Och så talar Jesus också om att vi inte ska göra oss bekymmer. Det är nästan som att han säger att oro
och bekymmer, det är förbjudet i mitt rike. Och så tar han bilden utav liljorna på marken som idag står och imorgon vissnar ner. Och så säger han att inte ens Salomo i all sin prakt var klädd som en utav dem. Och så talar han om att vi ska inte bekymra oss vare sig för det ena eller det andra. Och jag tror att om vi skulle praktisera det ordet så skulle vi göra väldigt stort intryck på den här världen. Om församlingen inte skulle oroa sig, ja, då tror jag att det skulle komma frågor och människor skulle säga, hur kommer det sig att ni kristna inte oroar er? Ja, så kan du berätta och tala om att det står i Guds ord att vi kan kasta alla våra bördor på honom. Och han har omsorg om oss. När Jesus talar här om att saltet mister sin sälta, så tänker vi gärna på det salt som vi har och använder till matlagning eller som finns i ett saltkar eller i en burk på bordet som vi strör på maten för att ge det lite bättre smak. Men det salt Jesus talar om här, det var ett salt som hämtades ifrån döda havet, som inte bara innehöll natriumklorid utan faktiskt inte mindre än 28 olika salter. Och bland annat så innehöll det också kaliumkarbonat eller potaska som användes som ett gödningsmedel. Och för att ett träd ska växa och bära frukt så behöver det gödning. Det behöver kaliumkarbonat för rötterna. Det behöver nitrat för bladen. Och det behöver fosfat för blommorna och frukten. Och när du och jag är det här saltet, då bär vi frukt. Inte därför att vi är så väldigt duktiga och har lyckats ta oss samman och prestera någonting, utan därför att andens liv får flöda igenom oss. Och så producerar vi de här frukterna som Bibeln talar om i Galaterbrevet. Glädje, frid, kärlek, godhet, mildhet, trofasthet, återhållsamhet och allt vad det är för någonting. Men saltet, det gör ju inte så stor nytta om det bara finns på burk som står på bordet. Eller saltberget gör ju heller ingen nytta där det står. Salthögen måste ut på vägen på vintern för att höja temperaturen för att hålla snö och is borta. Och saltet måste strös på maten. Och så är det också med oss. Vi måste ut ibland människorna. Det här förstod Jesus. Och därför så var Jesus aldrig någon munk som satt i någon synagoga eller i något tempel och mediterade och föreläste. Men han var hela tiden ibland människor.
Och det var när den första församlingen förskingrades utöver hela den då kända världen som väckelsen utbröt och det skapades skillnad. Många gånger så vill vi gärna vara ibland likasinnade. Vi trivs ibland kristna. Får vi välja så vill vi vara på ett arbete där det är många kristna. Och vi vill bo i ett kristet land. Och en del har frågat mig, Ove, hur kan du bo i Angered bland alla dessa muslimer? Där får man väl ha skottsäker väst på sig för att bo. Men jag tror att Gud har kallat oss att vara ibland människor för att vara ett salt och ett ljus där Gud har ställt oss. Gud önskar att vi ska vara influencers, som det heter idag. Att vi ska påverka, att vi ska göra skillnad där Gud har ställt oss. Och det gör vi genom att vara salt. Genom historien så har det gjorts försök att skapa både samhällen och städer där bara kristna människor kan bo. Det har kapitalt misslyckats. Man har försökt att skapa till och med kristna partier. Men ett parti, det kan ju aldrig bli kristet. Möjligtvis så kan det innehålla kristna människor. Men när det gäller att komma till rätta med problemen som vi har i Sverige idag, så tror jag inte att lösningen ligger i politiska lösningar. Politikerna, ja, de lovar ju att röstar vi bara på deras parti så kommer vi att uppleva ett paradis i Sverige. Tillåt mig tvivla. Därför att grundorsaken till problemen, det är helt enkelt synden. Människorna lever i mörker och man vill inte komma till ljuset. Man hatar ljuset för att deras gärningar inte ska bli avslöjade. Så om du lägger en köttbit på diskbänken där hemma och så reser du bort en månad och kommer tillbaka. Vad har hänt? Ja, köttbiten har ju börjat ruttna. Men det går ju inte att anklaga köttbiten för. Utan det är bara naturens lag som har haft sin gång. Och man kan inte egentligen anklaga människor för det liv de lever. Därför att det är syndens lag som skapar hela det samhälle vi har idag. Däremot så kan man ju naturligtvis fråga sig, var är saltet någonstans? Jesus säger, om saltet mister sin sälta, vad ska man då använda det till? Och det är ganska märkligt att Jesus säger det, för att rent fysikaliskt så kan inte salt mista sin sälta. Och ändå säger Jesus att det kan göra det. Vad menar han? Jo, saltet kan blandas upp med en massa andra saker. Saltet kan blandas med sand. Och blir det för mycket sand i saltet, ja, då blir det ju helt oanvändbart. Då mister det i princip sin sälta och duger inte till någonting annat än att kastas ut.
Jesus säger att det duger inte ens till gödselhögen. Vad menar han med det? Jo, i varje judiskt hem och hus så fanns det bakom huset en låda med salt ifrån döda havet. Och när man hade varit på toaletten och gjort sina behov så tog man en näve utav det här saltet och kastade på gödselhögen. Men om saltet hade mist sin sälta, om det var allt för uppblandat, då dög det inte ens för gödselhögen. Då kunde det inte längre vara det desinfektionsmedel som det var tänkt att vara för bakterierna. Du och jag, vi är denna världens desinfektionsmedel. Vi är den enda kraft som står emot förruttnelsen i den här världen. Och när församlingen är borta, ja, då kommer förruttnelsens krafter att ta över totalt. Då blir det ett helt annat samhälle att leva i. Och därför är det så oerhört viktigt att vi är med och påverkar och gör skillnad. När Abraham talade med Gud och förhandlade med Gud om Sodoms framtid, så vet vi hur han kommer ner till slut till 10 personer. Fanns det bara 10 personer i Sodom så skulle staden sparas. Jag vet inte hur många människor det var som bodde i Sodom på den här tiden, men städerna var ju inte så stora. Så kanske 1000 personer. Var det 1000 personer? Och 10 rättfärdiga hade hållit tillbaka domen. Då räckte det i så fall med 1% rättfärdiga. Och jag tror det är samma villkor idag också. 1% levande kristna kan göra skillnad i samhället. Och vi ser ju på arbetsplatser att är det bara en viss procent kristna på ett arbete så är det en helt annan atmosfär på det arbetet. Där det inte finns några kristna, ja, där är det mycket mer utav både dumma historier, svordomar, förtal, skvaller och allt det här som synden driver människan att hålla på med. Men är du ensam på ditt arbete så tänk inte att du ska därifrån, utan tänk istället så här: här har Gud ställt mig för att vara ett ljus och ett salt i den här tillvaron. Därför att det är verkligen så att kristna gör skillnad. Jag ska ge dig ett ganska talande exempel. Det finns en ö i Karibien där min älskade hustru Sirsa kommer ifrån. På den ena sidan så har vi Dominikanska republiken och på den andra sidan så finns Haiti. I Haiti, där håller man på med vodo, andedyrkan. Det är få kristna. Det har resulterat inte bara i naturkatastrofer utan kaos och anarki.
det är livsfarligt att gå ut på gatorna i det landet. På den andra sidan så har vi som sagt var Dominikanska republiken. Där är det ganska många kristna, många levande församlingar. Där är standarden en helt annan. Där har människor det bättre och där är det betydligt tryggare att leva. Det säger mig att vi som kristna kan vara med och göra skillnad bara igenom våra liv och det vi står för. Halleluja. Och det är ju alltid så här att vi som Guds församling, vi pressas hela tiden att anpassa oss efter den här världens tänkesätt. Vi frestas hela tiden att liksom bara smälta in, att sänka trösklarna, att inte vara så radikala så att människor blir irriterade, utan det är bättre och tryggare att runda av lite grann, inte vara så vass så att människor reagerar. Men Bibeln varnar oss för detta och säger faktiskt: ve er när världen talar väl om er. Ja, vi vill gärna vara som alla andra. Vi vill inte sticka ut och skilja oss ifrån mängden. Vi tar det lite lugnt bara. Vi stör ingen, irriterar ingen, lever ett lite lagom fromt liv så här bara. Men Bibeln säger att det ljumma ska han utspy ur sin mun. Det är inget alternativ. Församlingen är en livbåt på havet. Men om vattnet tränger in i livbåten, ja, då är den ju inte längre till någon nytta. Och därför måste vi hela tiden skilja oss ifrån den här världen. Vi lever visserligen i världen, men Bibeln säger inte av världen. Och därför så ska vi fyllas utav den helige ande så att vi blir djärva, frimodiga, orädda, så att vi sticker ut, syns och hörs, så att vi får en reaktion ifrån människor. Det är det Gud har kallat oss till. Och Jesus säger: saliga är de fattiga i anden. Vad menar han med det? Jo, när vi upplever vår egen begränsning och vår egen fattigdom, då blir vi så beroende utav den helige ande. Desperat beroende utav den helige ande. Det är bara han som kan göra oss till vittnen för honom. Det är bara han som kan få oss att nå den här världen som han har kallat oss att rädda. Vet du vad den bästa reklampelaren för Guds rike är? Det här är
en subjektiv bedömning utav mig. Men jag skulle vilja säga att det är en glad kristen. Därför att i den här världen så finns det så få saker att glädja sig över. Så när människor ser människor som trots hur det ser ut är glada, då kommer frågorna att komma. Hur kommer det sig att du kan vara glad mitt i allt detta elände? Och så kan du svara: jo, det beror på att jag har den helige ande i mig. Bibeln kallar det för glädjens olja. Och så kan du berätta om vad det betyder att vandra med den helige ande. Saltet, det har också en förmåga att dra till sig fukt. Och jag tror att när vi är salt så utgör vi också en dragningskraft på människor i vår omgivning. Guds församling är tänkt att vara som ett bageri. Och du vet, när det bakas kanelbullar, då luktar det väldigt gott. Och när människor får den där doften i näsan, då tänker de: vad är det här för någonting? Och så följer man doftspåret till dess att man kommer dit där det bakas. Och Bibeln talar om att vi ska vara en Jesu Kristi väldoft. Och när människor får den doften i näsan, då vill man komma och smaka. Och då får man se att Gud är god. Som salt drar vi också till oss Guds välsignelser och allt det goda som han har att ge. Och det är inte slut på kraften, utan han har mycket mer att ge. Så vi slår oss inte till ro och tänker: nu har vi fått allt. Utan vi har egentligen bara skrapat lite grann på ytan. När vi tar emot och vi fylls av Guds helige ande och vi börjar verkligen att leva det här övernaturliga livet, då kommer människor att reagera. Och då säger Jesus så här: att saliga är ni när människor hånar och förföljer er och ljuger och säger allt möjligt ont om er för min skull. Gläder och jubla, för er lön är stor i himlen. Halleluja. Det finns inget bättre liv att leva än livet som salt i den här världen. Världen kommer att reagera, men det är det enda liv som verkligen är värt att leva. Och så säger Jesus, som vi läser här också, att vi ska vara världens ljus. Och ljuset, det har en förmåga, precis som saltet, att döda bakterier. Ljuset, det tränger igenom på samma sätt som saltet. Och när ljuset tänds, ja, då får man se all orenhet och all smuts som man inte såg innan. De flesta människor, de öppnar ju aldrig sin bibel. Så den enda bibel de läser, det är ditt och mitt liv. Och Bibeln säger att vi ska vara Kristus brev som är lästa och kända utav alla. När människor
läser våra liv, då är tanken att de ska se en skillnad på ljus och mörker, på renhet och orenhet. Och när ljuset tänds som ifrån en ficklampa, så dras allas ögon till det ljuset pekar på. Och vi önskar med våra liv peka på Jesus. Vi önskar att allt ljus ska fokuseras på honom, så att människor får se honom så härlig och så underbar som han är. Så säger Jesus så här också, att ni är världens ljus. När vi är världens ljus, så fullbordar vi den kallelse som Gud har gett oss. Och vi utgör en attraktionskraft i den här världen som är helt fantastisk. Vi är inte hemliga klubben eller secret service eller en grupp som liksom dyker upp en gång i veckan på söndag förmiddag, utan vi är en stad på berget som syns, hörs och märks. Halleluja. Jag läste om att de här ljusen som jungfrurna, de 10 jungfrurna hade, de hade ju lampor. Och de här lamporna, de har ofta blivit avbildade som små lelampor som de höll i handen. Och det var liksom ett litet ynkligt ljus i varje lampa. Men grundtexten säger faktiskt att det handlade om facklor. Det var någonting som syntes och märktes. Och jag tror att det är det ljuset du och jag också ska representera. Och när det är många facklor som kommer samman, då blir det ju ett enormt ljus. Då blir det som ett fyrtorn i den här världen. Förr i tiden när man hade fyrtorn, så var det också alltid en fyrmästare. Och hans uppgift, det var att se till att reflektorn var ren, så att ljuset kunde kastas ut. Och vi har också en fyrmästare, en fyrväktare i våra liv, nämligen den helige ande. Och han vill hela tiden rena oss så att vi kan reflektera det här ljuset ifrån Jesus ut i världen. Halleluja. Prästen hade också två uppgifter i templet som var väldigt viktiga. Den ena uppgiften, det var att se till att lampan eller lamporna hela tiden brann. Och för att lamporna skulle brinna, så krävdes det att det hela tiden också fylldes på med ny olja. Och ska vi förbli brinnande, då behöver vi leva under det här konstanta flödet utav den helige ande. Inte bara uppleva honom någon gång av och till på något härligt möte, utan hela tiden leva i kontinuerlig förnyelse, i kontinuerlig påfyllning. Och det flödar ifrån himlen faktiskt dag och natt. Du behöver inte vänta tills du kommer på någonting som liknar rätt stämning eller rätt person som är där och ska be för dig, utan du kan hela tiden leva i andens flöde. Tack och lov. Den andra uppgiften som prästen hade, det var att se till att vekarna hela tiden klipptes. För klipptes inte veken, då blev det både sot och rök i templet. Och veken, det är ju en bild på köttet. Köttet, det måste hela tiden hållas efter.
så att det inte blir rök och sot. För sker det, ja, då kommer ju människor inte att se. Det svider i ögonen och man kommer inte att hitta vägen ut. Och då står det så här i Predikarboken, det andra kapitlet och den 14 versen, att den vise har ögon i sitt huvud, men dåren vandrar i mörker. Och det är någon som har sagt att det är ingen som är så blind som den som inte vill se. Dåren vill inte se och hans ögon är förmörkade. Och i Matteus 6:23 så säger Jesus att ögat är kroppens lykta. Om ditt öga är friskt får hela kroppen ljus, men om ditt öga är sjukt ligger hela kroppen i mörker. Men om nu ljuset inom dig är mörker, hur djupt är då inte mörkret? Ja, synden, det är ett mörker som är totalt kompakt. Ingen människa kan utav sig själv hitta ut ur detta mörker. Men din och min uppgift, det är att vara ljuset som tränger in i detta mörker och visar vägen ut. Pekar på Jesus och talar om att det är han som är den enda lösningen för världens problem. Han är vägen, sanningen och livet. Och i Ordspråksboken 4:19 så står det att en gudlöses väg är som djupaste mörker. Det märker inte vad som blir deras fall. Men den rättfärdige stig är som gryningens ljus som växer i klarhet till dess att dagen når sin höjd. Ja, i Egypten där var det mörkt en gång i tiden. Men i Gosen där var det ljust. Så när det är mörker i världen så är det tänkt att det ska vara en plats där ljuset lyser. Och det ljuset, det är Guds församling. Och i psalm 43:3 så står det, sänd ditt ljus och din sanning. Och när han sänder sitt ljus och sin sanning, då uppenbarar sig Jesus. Och då får människor se honom och få tag på honom. Men enda chansen för dem att få tag på honom och uppleva honom, det är att det är någon som pekar på honom. För hur skulle det kunna komma till tro om det inte får höra? Och det är din och min uppgift att se till att de verkligen får höra och få se honom så stor och så underbar som han i själva verket är. Halleluja. Så vi oroar oss inte. Vi gläder oss och vi är ett salt i förruttnelsen som gör skillnad. Vi är ett ljus i mörkret. Inte bara i kyrkan, då är det jättelätt att vara ett ljus. Men i vardagen, jag kommer att tänka på nu häromdagen när jag var på banken. Och då hade jag varit där tre gånger innan och de bara krånglade och jag fick inte möjlighet att skicka de här pengarna som jag skulle vilja skicka. Och de skickade mig en hit och en dit och det var det ena problemet efter det andra. Jag fick aldrig några raka besked. Och jag kände liksom hur irritationen växte. Och hur jag fick en väldig lust att bara trycka till. Men så var det någonting inom mig som ändå hindrade mig från att göra det. Och jag tror att det är det här som gör skillnaden. Att
att vi reagerar inte som vanliga människor brukar reagera, därför att vi är annorlunda. Den helige ande bor i oss och vi förbannar inte, utan vi välsignar. Och rätt som du är så möter du kanske den där människan någon annan gång i ett annat sammanhang, och så får du tillfälle att säga någonting om Jesus. Men om du hade tryckt till den här personen vid det här tillfället, ja, då är det inte så lätt att vittna om Jesus sen, va? Så det vi är, det ska vi vara, vare sig vi är i kyrkan, hemma, i köket eller på arbetet eller i vardagen ibland människor. Låt oss vara salt och ljus i sanning där vi är, så att vi kan påverka och göra skillnad och få människor att ställa frågor. Vad är det ni kristna har egentligen? Hur kommer det sig att ni kan älska varandra? Hur kommer det sig att ni kan vara så annorlunda, så glada och välsignade? Ja, vi har Jesus. Vi har den helige ande. Det är hela skillnaden. Ja, då blir ju människor naturligtvis lite sugna på att kanske uppleva det vi har också. Och så får vi förmedla det i Jesu namn. Jesus, jag tackar och prisar dig, Herre, för att du vill hjälpa oss igenom den helige ande att leva detta överflödande, rika liv som du har kallat oss att leva, Herre. Hjälp oss, Jesus Kristus, att vi kan vara en utmaning till människor, ett riktigt alternativ till allt det som den här världen har att erbjuda. Tack Jesus Kristus att vi kan erbjuda sanningen, och sanningen ska sätta människor fria. Tack Jesus att vi inte behöver pruta av, Jesus, och runda av, utan att vi kan säga precis som det är. Tala om, så här säger Bibeln, och vi vet att ditt ord, Herre, det kommer att ha framgång. Det kommer att tränga igenom, det kommer att uppenbara, det kommer att avslöja. Tack Jesus Kristus för att vi får vandra tillsammans med dig och vara dina representanter i den här världen som du har ställt oss i, Herre. Jag tackar dig Jesus Kristus för att du inspirerar oss, Herre, motiverar oss igenom den helige ande. Jag tackar dig Jesus Kristus för att du ska ge oss nåd nu och ta vara på den tid som är kvar. Leva för dig, Herre, hängivet och överlåtet. Tack Fader i himlen för att du hjälper oss var och en med det vi kämpar med och det vi behöver, Herre. I Jesu namn. Amen. Halleluja, halleluja. Ore meschendo lo varashedrado contrezzon tesche varavarado harando lo meregeci. Ore crescendo lo varavarado le creato cendo la mara caranzoni sceide. Halleluja, halleluja. Amen. Jag upplever bara att den helige ande vill ge er en uppmuntran i att det här beslutet som ni har tagit att kalla den här ungdomsevangelisten, att det är Herren som är bakom det beslutet, och han ska välsigna detta, och han ska välsigna församlingen för det beslutet. Låta behoven fyllas utan att ni behöver oroas, och ni ska få se frukt utav det arbetet och vara med och bärga in för himlen. Och det som står i trossen ska få samma lön som det som är i fronten, och så ska församlingen få glädjas tillsammans för det resultat som skapas för Guds rike igenom den här tjänsten. Halleluja.
Jag upplever att Gud också vill säga till dig som känner att du är lite vid sidan om. Du når inte riktigt fram som du skulle vilja göra. Och du har tappat lite grann utav den här glöden och gnistan. Men Herren vill förnya dig igenom den heliga ande och låta dig leva i en förväntan på att Gud ska använda dig. Ta ett steg i tro och säg ett ord om Jesus i nästa tillfälle som han ger dig. För Gud kommer att ge dig ett tillfälle där det känns väldigt naturligt att säga någonting om Jesus. Ta då det tillfället och säg det Gud lägger på dina läppar att säga. Och det kommer att vara en nyckel som öppnar en dörr in i en ny och större tjänst för Guds rike i ditt liv. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Amen. Amen. Och känner du nu att du skulle vilja ha hjälp i bön på något sätt, så är ju det egentligen så naturligt att få det. Jag känner för min egen del detta totala beroende utav Gud och den helige ande. Jag känner att jag måste leva i den här förnyelsen hela tiden. Jag hoppas du känner detsamma också. Har du inte känt det, så kan det här, den här dagen bli en vändpunkt till någonting nytt i ditt liv. Och nu talar jag också till alla de som tittar på nätet. Jag vet ju att den här församlingen har kanske fler efterföljare på nätet än någon annan församling i hela Sverige. Så du som tittar nu och ser på det här programmet, så kallar Gud dig just nu in i en tjänst för honom där du ska vara ett vittne och ett redskap i hans tjänst. Det är det enda kristna liv som egentligen är värt att leva. Att ställa dig till hans förfogande och låta Gud använda dig för att vinna människor i den här tiden som vi lever i. Vi ska ha med oss så många vi bara kan nu in i Guds rike innan Jesus kommer. Han ska hjälpa oss att ta vara på tiden och på möjligheterna. I Jesu namn. Amen.